Ja, kom hem! Hallå! Mamma! Du! Jag är jättebra. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Varsågod. Tack, men jag hinner inte. Jag vet att du har för såna här, men... Jag har aldrig tagit det nu för tiden. En telefonsvarare. Ja. Du kommer väl inte att höra av dig förrän i nästa liv. Och nu vet du i alla fall att jag har ringt. Du vet, den är skitenkel. Till och med en idiot kan klara den. Ja, då kommer du att tänka på mig. Ja. Fräsch gentleman, 183 centimeter. Söker pigg kvinna. Är du den som tillsammans med mig vill sätta knorr på tillvaron? Varför ljuga? Nu är livet pest. Egen företagare med god ekonomi söker snäll tjej med mycket stor byst. Ivan mår inte bra idag. Och så vill han träffa mig. Han vill inte träffa någon, men han vill prata med dig. Tycker du svara på någon av dem där? Jag dagdrömmer. Det är inte olagligt. Det är nyttigt. Står i tidningen. Hur är det varit? Jag vill att du ska biträda mig i ett ärende. Du är inte alls nyfiken? Jag trodde jag skulle få handa parkeringsböter i fortsättning. En tandläkare. Olof Lycke. Han har anhållits efter att ha tillkallat ambulans till sin döda hustru. Själv påstår han att han har räddat henne efter att hon har försökt ta sitt liv genom att hänga sig i en krok i taket. Han har hjälpt henne ner, tröstat henne och de har lagt sig båda två i sängen. Så ett dygn senare så vaknar Olof Lycke och finner sin hustru död bredvid sig. Polisens teori den går ut på att Lycke, ordentligt berusad, han haft ett gräl med sin hustru. Och därefter har han strypt henne med sina bara händer. När han har nyktrat till något så har han hittat ett rep som han har virat runt offrets hals. Och slutligen har han konstruerat en osannolik historia för att få det hela trovärdigt. Du får fria händer. Överskattar du mig inte? Klarar jag det här? Simon har hand om utredningen. Han är den bästa på våldet. Du har väl inget emot att jobba med honom? Nej, han är bra. Hur är det med armen? Repbenen? Bra. Jag är lite trött bara. Sund vill sitta upp och diskutera hela nätterna. Får man lite bönor då? Mm. Du har påsar under ögonen. Lycke är alkoholist så många år, men har varit på avvändning och håller sig nykter minst ett halvår nu. Och den bild vi har fått av händelseförloppet, det motsäger inte Lyckes version. Hustrun kan ha dött efter det hon har lagt sig i sängen. Han kan också ha mördat henne. Vad är det ni pratar om på nätterna? Emma, jag har ont om tid. Det här är faktiskt en arbetslunch. Lär dig skilja på arbete och privatliv. Alltså jag har varit mordutredare i 15 år. Jag kan inte gärna ändra på det för din skull. Kan vi ta det här på ditt kontor? Men där måste du klara av som åklagare. Ja, det måste jag. Men inte nödvändigtvis mitt i salladen. Sund kan ta det lätt. Du blir så elak när du inte sover. Det är inte alls det. Jag minns bara fragment. Jag vaknar av hennes skrik.
Får ta på en sax. Kliver upp på pallen. Klipper av repet. Och vi tappar balansen och faller till golvet. Vad händer sen då? Ja, vi vaknar till. Jag hjälper henne till sängen och stoppar om henne. Så småningom så somnar jag bredvid henne. När jag vaknar är hon död. Var hon vid liv när du hjälpte henne till sängen? Jag pratade med henne. Jag tröstade henne. Stoppade om henne. Jag ville ju hjälpa henne. Varför skulle jag döda henne? Jag älskade henne. Hörru, när vi hittade din hustru hade hon legat död i ett dygn. Kan du förklara det? Nej, det kan jag inte. Det finns en minneslucka. Hur länge låg ni avsvimmade då? Jag vet inte. Jag fick hjälpa henne till sängen. Jag måste ha somnat där. Jag vet inte. La ni er och sova efter att din fru hade försökt att ta sitt liv? Ja, vi hade druckit whisky. Vi var så trötta. Jag är alkoholist. Men du har varit nykter ett halvår, eller hur? Jag får återfall. Hörru, när vi hittade din hustru så hade hon en strypsnara runt halsen. Hur kommer det sig att du inte hjälpte henne av med den? Jag tänkte inte på det. Jag såg den inte. Hon hade en tröja med hög kragen. Polotröja. Jag vet faktiskt inte. Och sen blev du så trött så att du somnade medan din hustru låg bredvid dig och dog. Var det där en fråga eller ett påstående? Och sen påstår du att du sov i ett helt dygn. Jag har berättat vad jag minns. Har din fru tidigare talat om självmord? Nej, aldrig. Men jag kan inte svara på sådana frågor vilken linje hovrätten kommer att gå på. Hej, vi ses på torsdag. Varför tar inte Bovar semester? Ivan väntar på dig, det är bråttom. Emma! Ja? Det här är Regina, min nya åklagaraspirant. Hon kom till oss idag. Välkommen hit. Hej, tack. Jag trodde du skulle handleda mig. Men du vill ju inte bli handledd, och så har du Ivan. Så du ska stå ut med Stefan i 9 månader nu? Ja, som en graviditet. Stefan påstår att du har fått prövotiden förkortad. Hur går det till? Då står man på god fot med chefen och så har man varit gift med hans bästa utredare. Stefan! Jag har väl åldern inne, det är väl snarare så. Ivan väntar. Varför så bråttom? Det är Ivan som har bråttom. Man har bråttom när man är gammal. Jag trodde det var tvärtom. Ivan är tvärtom. Han håller fast vid sin historia hela tiden. Exakt likadant. Helt korrekt. Lite väl korrekt kanske. Han har ett öppet ansikte, ärliga ögon. Och ändå är han otillgänglig. Inte en spricka, en manipulation eller jag vet. Du är åklagare, inte psykolog. Det finns ingen teknisk bevisning. Det finns bara indicier och en historia som jag inte tror på. Ja, vad du tror håller inte i rätten. Tillsammans med kunskap är intuitionen ovärderlig tillgång. Använd båda. Liksom med machete-mordet handlade troligtvis om äktenskapliga problem. Alkoholmissbruk, kanske otrohet. Vad tror du? Vad jag tror, det håller inte i rätt. Var det någon som sa? Kan det faktiskt vara så att han... Ja, att han inte minns mer än han påstår. Jag vet bara att jag inte tror honom. Bra utgångspunkt. Vad är det? Vad är det som har hänt? Hondan, den är borta. Och jag hittar inte nycklarna heller. Jag måste ha glömt dem i. Men åklagaren och polis gemensamt gör en stöldanmälan, då blir det nog resultat, ska du se.
Är du försäkrad förresten? Ja. Ja, men köp en ny då. Jag vet inte om jag vill ha någon annan motorcykel. Ja, ska vi jobba då? Finns det ingenting i förundersökningen om Lycke som man kan tolka på ett annat sätt? Eller som du kan ha missat? Missat? Nej, det har jag svårt att tänka mig. Hur kan du vara så säker? Alltså, jag börjar förstå varför vi skiljer oss. Du har så förutfattade meningar och alltid ska mästra mig. Nej, på grund av att du alltid ska lägga åsikter i min mun. Och mina åsikter är alltid fördomar, dina är alltid sanningar. Nu har det fortfarande lika kallt. Ja, jag tycker om det. I motsats till dig. Den här kakelugnen, den är verkligen ovanligt blå. Du har lärt dig gilla blått förresten. I Grekland säger man att blått håller det onda på avstånd. Och mamma säger att det hjälper mig att utveckla min själ. Det onda, skulle det vara jag det då? Vi skulle jobba sig. Ja, just det. Jo, Lycka har varit skitfull. Okej. Okay. De grälar. Han stryper hustrun, vaknar. Något mindre full. Får för sig att arrangera hela som ett självmord. Och sen drar han till med en rejäl minnesförlust. Hallå, hallå. Det var... Jag förstår inte varför det skulle vara en sån omöjlig teori. Ja. Nej, det är inte det. Men jag måste ju vara säker på vad jag gör när jag ska åtala honom. Ja, som jag ser det så finns det så många besvärande omständigheter att det helt enkelt måste prövas i domstol. Och du anser att förundersökningen är färdig? Mm, ja, vi kommer inte längre. Ja, men vadå? Jag måste lita på min erfarenhet här och min intuition. Sen när började du lita på din intuition? Gå hem till Sun nu. Hej då. Hallå Daniel, det är jag var hemma. Vadå? Berätta. Stanna där, jag kommer. Den stod där har jag ju sagt. Vadå? Där. Hon måste ha stuckit med den var för att ringa efter dig. Vad gör du om du får tag på honom? Jag yrkar på fängelse 10 år. Har du tänkt på att jag har ljus röst? Den spricker ibland när jag tar in. Nej, aldrig. Får vi plocka ut 4 tänder på mig? Va? För att jag ska komma åt rösten bättre. Vem säger det? Talpedagogen. Det är inga problem med magstödet eller stämbanden. Jag har spänningar i käken. Och det skulle påverka rösten? Jag kommer bara få spela töntroller. Förlåt. Vi går och äter, Daniel. Jag betalar. Va? Kom. Hon har ligget död på magen i 1 eller 2 dagar och den påbörjade förrottelsen. Kom jag här. Är det okej? Okay? Mm. Likfläckarnas farge, likstillheten och den svartblå ansiktsfärgen tyder på att hon ligget så länge med ansiktet ned. Dödsorsaken är antagligen mekanisk kvävning. Har du någon personlig uppfattning? Det är inte till min uppgave att ha någon personlig uppfattning. Jag är ju bara redo för fakta. Men vi ska ta någon pröver.
för att se om hon var påvirket eller förgiftet av narkotika, alkohol eller mediciner. Det kan eventuellt få andra bilder. På vilket sätt då? Det är vanskligt att hänga sig själv om man är medvetslös. Är du en nekrofil? Jag försöker finna grund för ett åtal, Stefan. Jag har varit åklagare i 7 år och ännu inte bevisat en obduktion. Nej, det säger en hel del om ditt förhållande till ditt jobb. Som jag sagt förut, du ska leda förundersökningen. Simon ska utföra den. Arbetet sköter du enklast här från kontoret med en telefon. Jag är inte intresserad av det som är enkelt. Jag har svårt att hålla kontakt med verkligheten per telefon. Och det verkar som att den har vuxit fast i örat. Det finns exempel där åklagarens inblandning komplicerat utredning. På vilket sätt då? Det finns ju alltid de som vill utmärka sig. Ja, du gör sannoliken ditt bästa, Stefan. Och det tycker vi är fint. Men varför ska ni kvinnor alltid hålla ihop? Svar till missförstådd herre med latinskt temperament. Vi håller inte ihop. Statistiskt sett så slåss vi om er. Och inte för att jag begriper varför. Men det är väl reptilhjärnan som styr. Ja, jag vill att du läser det här igen. Kan vi åtala Lycke? Jag måste ta ett beslut. Ärligt talat så vet jag inte. Självmord eller mord alternativt dråp? Jag hoppas att få det slutgiltiga obduktionsutlåtandet imorgon. Kan vi vänta tills dess? Jag skulle vilja undersöka Guns bakgrund lite mer. Hon har visst haft en del kontakt med socialen. Hennes dotter är placerad i fosterhem. Men det har väl Simon redan gjort? Simon anser att utredningen är avslutad. Jag är förundersökningsledare. Jag tillstyrker och godkänner ditt agerande. Häktningstiden går ut imorgon. Okej. Hej! Vad fan ska du släppa hit mig för? Jag har redan förhört socialkärringen och berättat allt hon vet. Och du kör bil med armen i gips. Vad säger polisen? Försöker du vara rolig? Häktningstiden går ut idag. Jag måste få göra ett sista försök. Om du inte tror att han har gjort det så släpp honom då för fan. Låt honom gå istället. Ja, vi har ju talats vid förut. Jag förstår att det inte fanns något mer att tillägga. Nej, jag känner stor olust inför att tala om mina klienter. Särskilt om de inte längre är i livet. Jag känner stor olust inför det faktum att det kanske har begåtts ett mord. Jag läser här ur ett utdrag ur det slutgiltiga obduktionsprotokollet. Att man har funnit en hel del sprit och lugnande medel i Gun Lyckes kropp. Men hon har ju slutat med det där. Det är ju länge sedan. Ja, det är riktigt att hon en gång i tiden använde ett valiumliknande preparat. Men det är min fasta övertygelse att Gun Lycke var fri från alla missbruk. Hon var på väg att ordna upp sitt liv. Hur väl kände du Gun Lycke? Gun Lycke har varit min klient under många år. Och vi har verkligen försökt att hjälpa henne härifrån. Men hennes dotter togs ifrån henne? Det var på hennes egen begäran. Ja, delvis. Men de sågs ofta och hade fin kontakt. Och det fanns en tydlig ambition hos oss och hos Gun att dottern skulle flytta hem igen. Och min bedömning var att det skulle ske snart. Så vad kan ha drivit henne till att försöka ta sitt liv? Ingenting som jag ser det. Som jag sagt tidigare så var hon på väg att ordna upp sitt liv. Var hon rädd för sin man? Misshandlade han henne? De slogs ibland i samband med spritförtäring. Vill hon lämna honom? Nej, det tror jag inte. Nej, jag tror att hon älskar sin man mycket. Har det kommit fram något nytt? Ja, enligt den här kvinnan på socialkontoret som vi besökte så såg Gun ljust på framtiden. Och tydligen så hoppades hon också få tillbaka sin dotter igen. Ja, är det inte just då som allting kan kännas som svårast? Allt är bra, så plötsligt så kan man mista det igen. Ja, men det är mycket som talar till Lyckes nackdel. Han kunde tydligen bli väldigt våldsam. Och enligt obduktionsprotokollet så finns det också några tryckmärken på ryggen som är svåra att förklara. Vad tror du? Mord eller självmord?
Det är ett helt dygn som man inte kan redogöra för. Ja, vi får helt enkelt låta rätten pröva det här. Mord, alternativt dråp. Om du vårdar det här trädet väl så kommer det att följa dig hela livet. Varsågod. Emma. Men hej, ringde du upp mig samtidigt som jag ringde dig? Det är telepati. Äntligen så börjar vi få lite kontakt. Hej mamma. Jag är precis på väg till arbetet du. Kommer du med att ta en promenad på Långholmen efter jobbet? Visst. Då ses vi då. Kommer jag hämta dig. Jag har inte tid att prata längre så jag är en patient. Hej då. Har ni, eller du, funderat över tillståndet i världen? Klockan är 7:55. Pariset kommer nämligen till oss här på jorden. Det är bara att vänta. Vi behöver inte jäkta och anstränga oss. Vi kommer med glädjens budskap. Får vi redogöra för det? Det är min granne, jag har tyvärr inte tid. Men nu är det ju vi. Jag måste springa. Jag tittar om det där om paradiset. Det är klart. Ja. Du säger att din hustru skrek på hjälp. Ja. Ja, hjälpte du henne? Ja, naturligtvis. Jag fick tag i den här saxen och klippte av repet. Vi tappade balansen och föll till golvet. Sen svimmade vi av båda två. Du är tandläkare med medicinsk utbildning. Hur länge tror du att du låg avsvimmad? Ja, teoretiskt sett borde det bara röra sig minuter. Du har varit nykter ett halvår, inte sant? Jag hade druckit whisky den här kvällen. Ja, din promillehalt beräknas till runt 2,7. Kan det ha varit anledningen till att du låg avsvimmad i flera timmar? Eller närmare bestämt nästan ett helt dygn? Jag påstår inte att jag var avsvimmad. Jag säger att jag ingenting minns. Så där såg din hustru ut när hon hittades. Ansiktet, bålens framsida, blåsvart. Förruttnelseprocessen långt framskriden. Jag förstår inte hur du kan förvänta dig att vi ska tro på din märkliga historia. Men jag talar sanning. Jag dödade henne inte. Jag älskar henne. Jag säger ju att jag inte minns. Bara de fragment som... Vi känner till dina fragment. Men det hänger inte ihop. Och så länge det inte gör det så blir vi tvungna att stanna kvar här. Det finns de som väljer att inte minnas. Men vi kan vänta. Ja, åklagaren har tydligen inga fler frågor att ställa. Hur är det med advokaten? Jo, jag skulle vilja anknyta till det som åklagaren antydde. Vet du någonting om minnesförlust? Hur då menar du? I allmänhet eller? I fall där brott misstänks och den anklagade inte minns. Nej. Genuin minnesförlust drabbar bara de som begått impulsiva brott. Om det här hade varit frågan om ett brott så hade det snarast handlat om ett impulsivt sådant. Att säga att du inte minns skulle kunna tolkas som en bekännelse av ett impulsivt brott. Inte sant? Vart vill advokaten komma egentligen?
Advokaten, värdelös. Han är säkert utbytt imorgon. Du, när en människa hängt sig, va, blir hon likvit i ansiktet. Eller hur? Ja, men han påstår ju bara att hon försökte hänga sig och han har räddat henne. Och sen överfölls han av en oemotståndlig trötthet, somnade, glömde alltihop och sov ett helt dygn. Men det är svårt att bevisa något annat. Jo, jag vet. Känner inte du dig ensam ibland? Ja, det händer. Har du lust att komma hem till mig och äta middag? Hemma hos mig, ja. Va? Nej, jag måste nog avböja. Men vill du ha en kopp kaffe? Jag tycker kaffe ska man dricka ihop, liksom. Vill du? Visst. Sadelväskor i läder, vackert slitna, ömt, hårdade. Finns det verkligen inget sätt för oss att hindra Daniel från att dra ut sina tänder? Men det är ju helt absurt det här med spänningar i käken. Om det hjälper hans röst så är det okej. Förresten, det borde väl den där talpedagogen veta bättre än du. Du är helt slutat sova nu. Förresten, du, jag hinner inte till rättegången idag. Får jag slå mig ner? Är Lyckes nya advokat, Max Holt. Hej, Emma. Tjena. Tjena. Just det, ja. Du är Ivans nya åklagare. Ja, Ivan borde väl gå till pension för länge sedan. För att i lugn och ro njuta sitt livs höst. Jaha, det är inte mycket till åtal ni har. Alltså? Ja, svag kedja indicier, ingen teknisk bevisning. Lycke berättar hur som helst inte hela sanningen. Det är något han döljer. Han rabblar ju allting som en utantill läxa. Eller så säger han bara vad han minns, ingenting annat. Men det tror inte jag på. Ja, just det, gipsgubbe. Hur går det med armen där? Snart av med det här. Det kliar så i helvete ibland. Alltså, jag blir helt galen på det. Liten artist. Jaha. Hemma i sängkammaren. Åh fan. Ja, vad vi redan vet är att kroppen legat över ett dygn. Den här snaran som låg virad runt halsen, den var alltså virad två varv. Den var surret runt sig själv med en dubbelknut, som om hon hade till avsikt att hänga sig. Och själv om hon senare lagt sig ned så kan tillstramningen ha förblitt och därmed orsakat en mekanisk kvällning. Ursäkta, tillstramning, kan du förklara det? Åtstramning. Ja, att en åtstramning kan ha funnits kvar. Ja. Ja, tack. Hur länge måste man ligga för att bli kvävd på det här sättet? Det kommer självfølgelig an på hur hårt snaran är strammet. I detta tillfälle kan det kanske dröja sig om ett kvarter, en kvart. Man ramlar från en pall, som det påstås här. Kan man då ligga avsvimmad en kvart? Det kommer an på hur illa man faller, men det är naturligtvis möjligt. Om en människa stryps med handkraft, kan då skadorna se likadana ut som här? Ja, hvis händerna håller slik att trycket från tummarna uppstår där trycket från snaran är störst, så kan skadebilden bli detsamma. Det kan inte alltid avgöras. I det här fallet skulle alltså mördaren ha hållit greppet om halsen bakifrån. Eftersom blåfärgningen visar att hon legat på mage. Ja,
Och tryckmärkena på ryggen kan i så fall komma från knäna. Men man kan inte heller helt säkert utelukka att Gunn Lykke dött på den måten som den tilltalte har beskrivit. Jag vet att din kontakt med Gunn löpte över många år. Ja. Och du tycker nu att efter flera år av problem hon började få ordning på sitt liv? Ja, det kan man säga. Varför var hon då fullproppad med sprit och tabletter? Ja, det vet jag alldeles talat inte. Min uppfattning är den att Gunn hade klarat av det där. Hon var fri från sitt missbruk. Hennes liv var mycket mer i balans. Ja. Fanns det någon annan man i Gunns liv? Nej, hon älskade sin man. Hon gjorde allt för att deras liv skulle fungera. Ja. Förvånar det dig om jag säger att Gunn Lykke fick utskrivet Rohypnol 2 veckor före sin död? Ja, mycket. Att döma av mängden tabletter som hittades i lägenheten måste Gunn Lykke ha förbrukat dubbla ordinerade dosen de 2 sista veckorna i sitt liv. Tycker du med din erfarenhet att det tyder på att Gunn Lykke var i balans? Det var bortforslad. Den hittades felparkerad under en städnatt ute i Hägersten med nycklarna i. Och så var det punktering, men jag letade när killarna i garaget ta hand om det. Så nu är allting okej. Tack. Gipset borta. Mår du bra? Ja. Ta en fika. Vad ska vi? Har du inte lyssnat av telefonsvaret? Jag ville be om ursäkt. Ja, vadå? Jag har sagt så många dumma saker. Kan jag inte få bjuda på något? Jag är så trött. Jag borde gå hem, Stefan. Bara en kort stund. Okej, okej. Vad gör du här, mamma? Ja, vi skulle ju promenera på Långholmen. Åh, herregud, det hade jag glömt. Hej. Här är Stefan, min handledare. Hej, jag heter Rebecka. Det är Emmas mamma. Stefan? Nå, duger hon som åklagare? Det tycker han inte. Jag hade lovat mamma att vi skulle till Långholmen så vi får fika en annan dag. Kan jag inte få bjuda båda två? Det finns ett fint fik i gamla fängelset. Ja, visst får du det. Och så bjuder jag dig på en rosenbehandling. Jag tar hundan, jag vill inte lämna kvar den här över natten. Ja, men kör försiktigt. Vad är en rosenbehandling? Det ska jag tala av för dig medan vi kör ut. Jag har hittat en ny talpedagog som säger att hon ska hjälpa honom utan tandläkare. Men herregud, det var det för väl. Ja, men tänk själv, du. Ja. Bli tandlös innan man har fyllt 30. Och allt för konsten. Så. Skönt att det blev så fint väder. Och där kommer du. Tänk att, fast det är så fint här så tycker jag ändå att det är något otäckt som sitter i väggarna. Ja, det är inte min mening att få er att känna er olustiga. Jag tycker det är ganska fridfullt och vackert här. Jag ska vara en åklagare att du tycker det då. Vet du, min dotter hon blev åklagare därför att hon fick sparken från sitt förra jobb. Vad var ditt motiv? Mina föräldrar drömde om att jag skulle bli åklagare ända sedan jag var liten. Dina föräldrar, ja. Men du själv då? Jag ville att de skulle vara stolta över mig. Och nu är jag dessutom ganska nöjd själv. Ja. I det här landet så blir man ju jagad av BRIS om man har drömmar för sina barn. Gud vad du överdriver, mamma. Du har väl aldrig haft några drömmar för mig? Jo då.
Jag har alltid velat att du skulle bli dansös. Pappas klocka. Ja, tycker du ska tänka på honom ibland. Sadeväskorna antar jag. Ja, just det. Ömt vårdade, vackert slitna. Precis som jag. Va? Precis som jag. Ömt vårdade, vackert sliten. Ja. Hej. Kan jag lämna hojen här? Ja, visst. Här. Ja. Här är min pärla. Snygg, va? Det är bosigt här. Jag hade tänkt mig en 1000-lapp. Men du kan få den för 800. Ja, jag lackar tanken själv. Mm. Jag föredrar äldre kvinnor. Men bli inte rädd, jag vill bara åka bakpå och känna att det är någon annan som styr. Släpp mig. Det är bara en liten stund. I helvete eller? Släpp! Men förlåt. Sätt in en kontaktannons istället. Nu! Väskorna! Ska inte ha dem! 500! Nej tack, aldrig lika av dem. Jag är intresserad av den här knutens placering. Är det inte så att en knut vid sidan av halsen inte förorsakar totalt stopp av blodtillförseln till hjärnan? Ja, förutsatt att artären på den sidan inte utsatts för tryck, för det är ett mellanrum under knuten. Men själv i detta tillfälle uppstår förr eller senare syrebrist i hjärnan. Det tar lite längre tid. Mm. Och hur är det med blåfärgningen? Cyanos är inte ovanlig vid kvällningsdöd. Även blåfärgning av huvudet? Ja, det visar bara på att hon inte döde av själva hängningen. Då hade hodet varit tömt på blod, det vill säga vitt. Han kan ha strypt henne, eller det kan ha skett akkurat som han påstår. Det är omöjligt att bevisa, varken det ena eller det andra. Och du har fortfarande ingen egen uppfattning? Bara en lekmans. Om han har strypt henne och sidan påstår att hon hang sig själv, varför hang han då inte upp henne i den här kroken i taket? Det är en tanke som har slått mig. Jaha, är vi klara i sak? Ja. Polisen har inte gjort någon rekonstruktion på plats. Nej. Det kanske skulle kunna klarlägga händelseförloppet, att Lycke får visa oss vad som hände. Ja, vi kommer ju ingen vart. Om inte advokaten har några invändningar så. Nej. En rekonstruktion på plats kan kanske göra det hela lite enklare för oss. Ett utmärkt initiativ av åklagarens biträde. Vi försöker helt enkelt organisera detta till imorgon. Ja. Hej. Hej. Jag skulle bara vilja veta hur domen blev. Ja, det är inte avgjort än. Vi ska göra en rekonstruktion av hela händelseförloppet nu på förmiddagen. Och vad tror du? Ja, jag hoppas få veta mer idag. Ursäkta mig, men jag måste strax gå. Vad pratar ni om? Skulle jag kunna få komma in? Jag har någonting att berätta.
Jag känner igen dig. Om det är någon som stör så är det hon. Du har inte sett dig, Emma? Nej, jag tror hon skulle vara här. Det finns lite varmt kaffe. Gunnar har försökt att ta livet av sig tidigare. Hon har försökt att hänga sig men misslyckats. Hon var trött på att leva. Hon betraktade sig själv som en misslyckad människa. Och varför har inte du berättat det här tidigare? Jag hade tänkt att berätta det. Jag vet inte hur Gun dog. Och jag ville inte bli tungan på vågen. Och du hade inte en tanke på att det faktiskt är viktigt att berätta hela sanningen när man är kallad som vittne? Jag vet att jag gjorde fel, men jag kunde inte förmå mig. Han gjorde Guns liv till ett helvete. Du är tvungen att upprepa allt det här inför rätten. Men jag tror inte att jag vet det. Det var därför jag sökte upp dig. Okay. Jag visste inte vad jag skulle göra. Vi är snart klara, va? Jaha, nu måste vi nästan börja om vi ska hinna med det här. Om vi tar ifrån var du befinner dig när du först hör Guns rop på hjälp. Förlåt? Var var du någonstans när du först hörde Gun? Jag vet inte. Var det så att du kanske var i köket eller? Eller var du i sovrummet? Eller var du kanske här? Vardagsrummet? Jag vet inte. Du är alltså här i vardagsrummet. Och så hör du någonting från andra rummet och du rusar dit för att se vad det är. Så öppnar du dörren. Vad ser du då? Och du går fram för att hjälpa henne. Du måste hjälpa henne ner. Hon ropade på mig. Hon ville att jag skulle hjälpa henne. Hon ville att jag skulle komma, men jag gjorde ingenting. Jag hjälpte henne inte. Jag kunde ha gjort det, men jag lät henne dö. Jag trodde inte att hon skulle göra det. Och jag gjorde ingenting. Jag älskade henne. Det är alltså inte straffbart att inte hindra någon som försöker ta sitt eget liv. Jag kräver att min klient omedelbart försätts på fri fot. Jag lät henne dö. En socialtjänsteman som inte berättar allt hon vet. Vad är det för människa? Nej, det är svårt att begripa. Tänk om vi hade dömt honom för mord. Och det är inte vi som dömer, Emma. Nej, en sån här tragedi den skulle egentligen aldrig ha hamnat i en rättssal. Men ja, genom sin skuld så har han ju ändå fått sin dom. Du ska inte med ut
och äta middag? Nej, inte idag. Jag måste tömma mitt huvud på Tranebergsbron. Du vet att det är 50 där, va?